Är det den här? Fan. Nej, den är här. Jag skämtar. Den är jättefin, folket. Det är så här beige. Jag är jättesent i skolan. Jag orkar inte. Nu jag kommer tänka på det här hela dagen, vad som hände i min live. Och så kommer tänka så här, hur hände det?